Och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det dags att öppna den sjunde luckan. Det här måste vara en riktigt, riktigt bra lucka. För att 7 är mitt turnummer. Så, vad kör på en gång. Woohoo! Dags att gräva fram en lott. Oj. Nu bara attackerar de mig. Köp en juloutfit. Okej. Det här kommer bli lite problematiskt. Eftersom att jag gick loco förra året när jag shoppade i julbyn. Alltså jag brände 2500 starcoins. Ja. Och det har inte kommit någonting nytt i år. Mer än lite skägg. Så jag ska se vad det finns kvar som jag kan tänka mig att köpa. Som jag inte köpte förra året. Jag ska göra mitt bästa för att få ihop en outfit. Men så att ni vet så kan det bli lite svårt för mig. Men jag tycker att vi rider ner till den underbart mysiga, ljuvliga byn. Alltså gud, jag vill bara flytta in där. Och sen så kollar vi i butikerna och ja, ha en trevlig stund tillsammans. Här, alltså jag bara vill flytta hit. Och granen. Åh. Mysby. Tänkte att vi kan börja kika i denna butik. Här ser ni att jag har redan tömt. Ja. Det här känns inte riktigt alls som jag. Om jag ska vara helt ärlig. Nej men alltså det var ingenting för mig. Och denna mössa. Är det den som ska vara till? Ja det är det väl. Det är likadan blomma. Den känns inte heller som att den skulle vara någonting för mig. Ja, tyvärr. Den här är sjukt söt. Jag köpte inte den förra året för att jag tycker att den... Alltså den är ganska färgstark för att vara mig. För att vara mig. Ja, men så kan man väl säga. Alltså, för att den ska passa mig. Kanske är rättare... Mer är rätt att säga. Men den är ju sjukt söt. Så den skulle jag faktiskt kunna tänka mig att köpa. Och ja, precis, den här mössan är ju till. Åh nej, vad gulligt att den här lilla bollen. Bluff, bluff.
lilla bollen matchar liksom näbben och fötterna. Jag tänkte säga anka, eller jag sa typ anka, men åh. Det här skulle jag ju absolut kunna köpa. Den här, alltså jag tänker ju bara på Mario när jag ser denna. Den är jättefin, men det är någonting med den som känns bara sådär. Oh, jävlar vad dyr den var. Nej, den ska vi i alla fall inte ha. Och den här var också dyr. Men jag köper dessa två. Nu måste jag försöka tänka svart. Den här får ju bli för Star Coins. Och denna kan jag köpa för JS. Nej, gjorde jag fel nu? Nej, det gjorde jag inte. Så. Och då... oj, hej. Då kan det ju... Jag tänker så här. Jag tar på mig detta så länge. Så kanske det blir lite lättare när jag kollar vidare. Åh, det här har jag. Det här är så fint. Jag älskar den här. Alltså, jag... Jag är inte mycket för klänningar. Jag tycker att den här är fin. För den, alltså ja, det ser mer ut som en tröja liksom och en kjol. Men jag vet inte om jag någonsin skulle använda den. Nu var det ju en outfit jag skulle köpa. De här byxorna är verkligen inte min stil och inte hjälmen heller. Jag tycker det här är en jätterolig grej. Att det nu finns skägg. Det är ju ingenting som passar till mitt hår, men alltså, den här färgen var fin. Vad står det? Magenta färgat skägg. Jag tänker att jag köper det. Har jag det på mig? Ska vi se, det finns två butiker här borta också. Jag skulle ju gärna vilja hitta ja, men ett par byxor. Jag tror dock inte att det finns. Så, alltså jag har inga förhoppningar för att här fanns det visserligen 9 sidor med prylar, men jag har ju liksom redan shoppat det jag ville ha typ. Nej, men mössa behöver jag ju inte. Jag vill hitta ett par byxor. Här finns det ju faktiskt 5 par byxor, men alltså jag är ledsen, jag gillar inte såna här glansiga blöjbyxor. Jag tycker det ser ut som att man har blöja på sig. Nej, i alla fall de här. Nej, det var ingenting för mig. Denna sadel har jag. Men jag är osäker på denna. Nej. Pepparkakstrends har jag. Och det här är mitt favorittrends. Nej, man får inte behålla skägget. Åh! Så fina. Men hästis! Hallå! Åh, de här var fina. I alla fall den gröna och den röda. Den här, alltså jag älskar den här dekorationen. Jag har redan den. Alltså jag tycker om den så himla mycket. Så himla söt. Och den här, alltså wow! Det här är typ ett av de snyggaste schabraken. Jag gillar hela det sättet. Det känns så himla så här exklusivt. Här fanns det en byxa, men det passar inte alls. De här lindorna är fina också. Nu bara... Åh, blev helt... Här kände jag bara, nej, ingenting för mig. De här var söta. Men... passar ju kanske inte riktigt. Jag tycker de här är jättesöta. Jag tar dem. Så. Ska
Ska se om jag hittar någonting mer. Alltså jag vill gärna ha en byxa. Här fanns det ju... Alltså i... Nej, jag trodde de var matchande med vantarna, men det var de inte. Nej. Alltså det känns inte som att det finns någonting som kan matcha med tröjan. Jag köpte ett par, jag kallar de här för pyjamasbyxor, det står ju stickade vinterbyxor. Mönstrade. Mjukisbyxor. Ja, strunt samma. Jag köpte ett par såna här pyjamasbyxor förra året i julbyn och alltså jag tycker de är, alltså alltid när vi har så här event där man ska komma med myskläder eller pyjamas eller om jag gör någon video sådär jag har PG på så har jag alltid de här, alltså de är inte med här, men jag har alltid mina pyjamasbyxor och en jultröja på. Jag tycker det är så himla fint och gosigt och precis så jag skulle ha IRL. Men jag tror att, alltså det känns ju som att de här i alla fall matchar med vantarna. Jag tror inte att, för att jag tänker inte köpa såna här glansbrallor. Alltså no way att jag tänker göra det. Det finns ju de här också, men... Alltså jag vet inte, det känns inte alls som att de... Nej, jag tror faktiskt att jag köper dessa. Men nej, då måste jag slösa starcoins. Ja, men okej. Så. På med bralsen. Så ska jag försöka hitta ett par skor där. Det fanns ju ett par blåa. Jag tänker om vi nu ska behålla det här blåa temat. De var sjukt billiga faktiskt. Dock blir det ju en annan blå. Jag har de svarta de här. Jag tror jag faktiskt har dem i... Här. Jag älskar såna här... ankle boots. Alltså jag tycker... Alltså det är typ bara såna skor jag använder. Om vi inte har event med klubbklädsel. Då är de här. Men det är så här, jag har de här i alla möjliga färger. Och de här köpte jag här... förra året. De är så sjukt fina. Nej, alltså... Fast det matchar ju med skägget. Gör inte det? Ja, nej, de matchar ju med skägget. Finns det inte en butik till? Jag tänker, jag kollar där. Om någon ser mig nu, bara... hur tänkte du när du satte ihop den där? Inte för att jag, man ska bry sig om hur andra... ser ut, men ja. Åh. Det här var fint. Det här har inte jag faktiskt. Jag har för mig jag har det här. Det här har jag. Denna har jag inte. Jätteosäker på om jag har detta träns. Hello darkness my old friend. Men, Moonies! Kan du... Hej, vännen. Oj, jag är väldigt osäker nu. Hello darkness, my old friend. Men alltså, 700 JS, det är ju ingenting. Hello darkness, my old friend. Jag tar det. Hello darkness, my old friend. Falla. Hello darkness my old friend. Fallat. Och så tar jag det här schabraket. De här tycker jag dock ser väldigt coola ut. Och det skulle väl förmodligen passa med denna. Jag köper dem. Men gud, nu blir det ju inte alls det här blågråa temat. Vad är det här för något? Sadel. Ska jag ta sadeln också? Jag tar sadeln. 290 Jesus.
Jag tror jag har det här schabraket. Jag är dock inte säker nu. Nej, jag vet inte riktigt om det är min stil. Den här vet jag att jag förmodligen aldrig, men vänta, jag kanske ska ta på de här nya grejerna jag köpte. Oh my god, kommer se ut som who knows what. Så, det var ingenting mer jag köpte, va? Nej. Ja. Nej. Jag kommer aldrig använda den. Jag tycker att vi köper de bootsen som fanns här. Eller finns här. Jag tror att det faktiskt får bli så. Vart är de nu då? De är... Alltså jag måste bara säga det. Jag rekommenderar verkligen detta schabrak. Alltså det är så jäkla snyggt. Det är så stilrent och snyggt. Alltså wow. Gud, de här är ju fina. Oh, verkligen så här juliga. Klassiska jul. Men Moonies! Moonies! Oj. Men hallå! Ja, fast jag köper inte dem för 80 starcoins i styck. De här var inte min stil. Men jag kommer köpa den röda, gröna och blåa. Men jag kommer samla ihop JS och köpa dem. Och den här, alltså wow! Jag älskar den, men jag har redan alltså. Det här schabraket, alltså verkligen att jag rekommenderar det. Så jävla fint. Sadeln och transit är också jättefint. Och lindorna. Alltså wow, vilket snyggt sätt. Alltså. Nej, det känns verkligen inte riktigt. Men jag funderar på antingen dessa. Eller. Jag hade redan bestämt mig för bootsen. Vad håller jag på med? Nu köper jag de här. Så. Alltså ni måste verkligen ha överseende med att jag liksom redan har det mesta. Ja, det var det här jag lyckades få ihop av det som fanns kvar. Det är väl ingenting som är så här superfint ihop kanske. Om man tänker sakerna separat. Alltså om man tänker det hästen har, utrustning och dekorationer. Enskilt. Och sen det jag har på enskilt. Jag tror det kanske är lite lättare att se på det så. Ja. Men vad tycker ni då? Skorna matchar ju lite grann med skägget i alla fall. Byxorna med vantarna och sen mössan och tröjan. Sen hur det matchar ihop behöver vi ju kanske inte prata om. Men alltså jag tycker ändå att det blev... Jag försöker få fram de rätta orden. Jag tycker faktiskt att det blev godkänt. Med tanke på att jag inte hade så mycket att välja bland. Det är alltså tänker, jag brände 2500 starcoins förra året. Alltså jag verkligen gick crazy bananas i julbyn och bara shoppade. Jag kommer ihåg att jag fick tömma ryggsäcken för att kunna shoppa vidare. Det, ja, jag köpte liksom typ allt jag ville ha. Alltså antagligen, annars hade jag inte köpt det. Men nej, men jag tycker faktiskt att min outfit är helt godkänd. Alltså det, nej men det matchar ju, alltså handskarna, byxan, tröjan, mössan, skägget och skorna. Alltså det ser helt okej ut. Sen till hästen så matchar ju... Ja, det här. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. Jag har ju ingenting mer att tillägga. Jag hoppas att ni får en underbar jul.
Thank you.